Tack så mycket. Får du just hälla upp ett glas åt mig också? Och mig med. Varmt välkomna ska ni vara till våran skivrelease. Vilken grej. Händer inte varje dag. Det har på något sätt varit ett hårt slit med allt som har varit. Och det har skjutit upp flera gånger så här. Men i september så spelade vi in och har under året arbetat med skivan. Och nu ska den släppas och det känns helt fantastiskt. Ja. Jag tycker det är lite kallt. Det är lite kallt, ja. Vi spelar oss väl. Bästa sättet. Bästa sättet att hålla sig väl. Konserten kommer till stor del vara låtar från skivan. Men inte bara. Vi ska fortsätta med en som finns på skivan. Som Jerker gjorde förut och tillägnade en älv. Som rinner förbi huset där jag växte upp faktiskt. Dalälven. Här kommer den. Thank you.
Ja. Det är så att vi har ju spelat nu i, vad är det? 3 år. Ja. Ja. Några år. Och varenda konsert så har vi haft liksom saker som rätt och rätt slinker in på varje konsert. Vare sig vi vill det eller inte. Så därför har vi ett litet tema nu för kvällen, att vi ska pensionera vissa saker. Och det gör vi genom att berätta de sista gången eller spela de sista gången. Så nu tänkte jag berätta lite hur vi tre träffades. Jag träffade Emil några år tidigare, jag träffade Petrus, men det kom vi på då. Och jag och Petrus träffades i Vingsjö en natt. Ja. Och jag var ute och vandrade runt vid Pekkos och så hörde jag, det var jäkla bra jam i ett förtält. Så jag tar mig dit och då sitter en blond, lång man där med en harpa. Så jag tänkte, ja men här sätter jag mig och spelar lite. Och ju längre in på natten det blev, desto färre blev det på det där jammet. Och jag och Petrus flyttade oss lite närmare och närmare liksom. Och till slut satt vi. Och... Ja, men det kan du väl göra. Ja, Emil kommer snart in i bilden han också. Nej. Ja, så då så satt vi och pratade och som man ju gör så tänkte vi kolla vem utav oss är hårdast. Skitmoget, eller hur? Så vi tänkte, ja hur ska vi göra det här? Det måste ju göras liksom. Så då hittade vi en flugsmälla. En elektrisk flugsmälla. Så fick vi den briljanta idén att ja, men den som kan slicka längst på den här må gärna vara den som är starkast. Sagt och gjort. Jag börjar lite grann så här, bränner till som bara den. Så passar jag över till Petrus. Så han tar lite längre än mig. Så det håller vi på en stund. Men ingen vågar riktigt ta det här stora klivet. Och så rätt vad det är så kommer en nära vän som heter Ingela Lindqvist in i förtältet. Vad gör du grabbar? Ja, hej, vi kollar vem som är hårdast. Jaha, hur då? Ja, slickar på en flugsmälla. Ge hit. Hon var hårdast, kan man säga. Och hur kommer då Emil in i bilden? Ja, jag och Petrus började spela lite och sen behövde vi en gitarrist. Så nu tänker vi spela en låt som heter Tillkomsten av Fredrik Lind. Och det var så Emil kom till i bilden. Tack.
stämma. Nej, men ta det. Ja, vi hade tänkt att Emil skulle prata här, men vi glömde bort en liten detalj. Alla i stämman. Ja. Det har nu äntligen blivit dags. År av väntan, sedan tidernas begynnelse. 2014. Nu ska skivan släppas. Vill du ta över, Emil? Nu har ju ändå en planering ligger här. Det ska ju vara... Ska vi på något sätt gå igenom hur det här kommer gå till? Har alla med sig sina skyddsglasögon? Ja. Det kan behövas. Ni fick inte det i inbjudan, eller? Nej. Nej, jag glömde att lägga till det. Ja, fan. Det kommer gå till så här att skivan släpps alldeles strax och strax. Och Emil här kommer att ta en skiva. Jag får tappa bort skivan. Ja, det är första skivan som vi har inte gjort det för. Så vi vet inte vad vi ska göra. Det blir det så här. Ja. Men han kommer nog att slänga ut den. Den som får skivan, hör och häpna, får gärna lämna tillbaka den sen. Så att vi kan sälja den. Nej då. I skivan, det ligger ett klistermärke också. I skivan, eller i omslaget, så ligger det en skiva och ett klistermärke. Som ni får av oss alldeles gratis. Den som fångar den. Om den är kvar. Ja. Har inte smug att ta ut den nu? Nej, den är där. Den är där. Den är där. Vad bra. Och... Jag vet inte hur många som sitter här, men vi har bara en skiva och det är ganska enkelt att räkna ut att alla kommer inte att få en. Men för er som inte får den så har vi massa skivor med oss som ni får köpa. Vi tar 50 kronor styck för dem. Klistermärke för 5 kronor. Och köper ni båda så kan ni få ett extra pris för båda två för 55. Så att... Ja, tackar. Vi skulle vilja tacka jättemånga egentligen. Herregud. Lennart som spelar in. Gunnar Hall för foto. Micke Müller som gjorde hela den här produktionen möjlig. Mina föräldrar som stod ut med övandet. Listan fortsätter. Men ska vi... Ja. Vill ni ha den här? Är det någon som vill ha den här? Ja! Den är lång. Lång? Hur gör jag det då? Du är inte frisk och petar ut det. Som sagt ögon. Det var blunda! Vassa kanter, den kan flyga ut, men den ska inte göra det. Men... Ja, är ni redo? Ja! Ska vi räkna ner? Det är revolutionen. Alla ut med händerna så här. Passar det ju ganska bra då att spela den låten nu. Så här kommer han, jäkta.
Skrev för 3 år sedan. Jag kommer från en liten by som heter Arbro, som vi hörde tidigare. Jättelångt. Och jag skulle flytta hemifrån till en lite större stad jämfört med Arbro, som är en liten sketen by, men trevlig ändå. Och jag skulle flytta till Falun
inte jättestor stad där heller, men bra nog mycket större än lilla Arbro. Och jag tror att alla i det här rummet har haft den här känslan som jag fick då. Och den, man vet liksom inte om den är bra eller dålig eller mysig eller inte, utan den bara kommer upp. Och det är hemlängtan. Jag hade det då, jag har det inte nu, för det är hur fint som helst. Men vi tänkte spela den låten i alla fall. Thank you.
fram till sista låten faktiskt. Sista låten. Det här borde man ju säga något vettigt. Sällan det blir så. Nej, men vi var i februari så var vi till England och spelade på en festival där. Och då satt vi och repade innan och tänkte att ja, men vi skulle ju ha en låt till dem. Vi skulle göra en låt. Så vi gjorde en låt och funderade sen på vad ska vi döpa den här till då? Vad har de i England för någonting? Det finns någon klocka där va? I London. Som är jättestor. Big Ben. Så då döpte vi låten till Stor Benny. De blev glada. De tyckte det var roligt. Så att vi tänkte ta och avsluta den här lilla konserten med den låten. Och nu har ni ju suttit still. Men känner ni för att dansa så är ni delvis väl kör på. Men sen spelar vi också i Vingsjö på onsdag. På Danielsgårdens loge, va? Klockan 12 där, vid midnatt. Så att, jag hoppas vi ses nu till veckan. Veckan är inte sluten. Vi fortsätter på Bingsjö imorgon. Och så... Ha väl det gött. Ja. Vi kommer för övrigt att sitta här, tror jag. Kanske blir en bra plats och sälja skivor för er som vill ha. Så ha det gött ni.
Som sagt, temat var lite grann att pensionera saker. Så här kommer vår låt som jag inte har gjort, men vi spelar den. Det var den första låt och vi har spelat den på varenda konsert. Den är bra, men i längden blir lite trevligt. Så nu blir det sista gången vi spelar fiken. Säger vi. Ja, säger vi, men det, nu är det. This is it. Vad jättefint att det var så många som kom. Hoppas ni har haft lika bra som oss. Hansers, Rutanen och Dillner.